1800-talet är ett århundrade av förändringar och nyheter. Nya industrier, nya mediciner, nya uppfinningar, ny infrastruktur och nya kläder. Men den kanske största förändringen är hur människor börjar förhålla sig till varandra. Man ifrågasätter strukturer och vem som ska bestämma över vem. De största förändringarna i Europa under 1800-talet, det skulle jag säga att det är de här strukturella förändringarna. Och då handlar det ju om att den här gamla tanken att makten ska utgå från Gud, den kommer att krocka och stångas mot den nya principen att det är ju folket som är utgångspunkten för makten. Ja, under 1800-talet är det många som tycker att folket ska bestämma. Men vilka är folket? Vad är det egentligen de ska bestämma över? Och hur går det när en del samtidigt kämpar för att behålla samhället som det har varit? Många historiker pratar om det långa 1800-talet. Och då räknar man från den franska revolutionen och så fram hela vägen till första världskrigets utbrott. Det här är ett begrepp som funkar ganska bra för europeisk historia, men inte så bra om vi tittar på Japan, Kina, Indien. Ja, för när vi tittar på den europeiska historien så blir det på många sätt enklare att tänka sig ett långt 1800-tal som spänner sig hela vägen från 1789 till 1914. För franska revolutionen är startskottet för den utveckling som sträcker sig fram till att världen drar ut i krig. Okej, men vad var då så revolutionerande med den franska revolutionen? Jo, i Europa hade man länge haft idén om en monark. En person som har fått sin makt från Gud. Det kallas legitimitetsprincipen. Monarken styr över ett landområde och alla som råkar bo inom det området är undersåtar, oavsett om de pratar samma språk eller inte. Men under 1700-talet och upplysningen har flera människor börjat fråga sig: hallå, ska vi ha det så här? Det känns inte så upplyst. Och i slutet av 1700-talet, när folket i Frankrike svälter och har det riktigt dåligt, kommer de fram till att nej, så här ska vi inte ha det. Vi provar något annat. Så de hugger huvudet av sin kung och bestämmer sig för att införa folkligt styre. Det var två saker man skrek för på barrikaden. Det ena var medbestämmande, det vill säga politiska reformer, rösträttsreformer framförallt. Och det andra var folkens självbestämmande. Det skulle inte längre vara monarkier, utan det skulle skapas nationer. Ja, men om man inte ska ha monarker, hur ska man då organisera länder? Lösningen blir nationalstaten. Människor som pratar samma språk ska tillhöra samma folk och samma land. Men riktigt så ser det inte ut i Europa, utan så här. Massa småstater här och här och här. Och så jättestora riken här och här. Som täcker in det som idag är enskilda länder. Men tillbaka till kungalösa Frankrike. Nu när en massa olika idéer om folkstyre och jämlikhet ska bli verklighet. Hur går det då? Nja, så där. Det har blivit militärkupp. Och den här killen, Napoleon Bonaparte, har utsett sig själv till kejsare. Och nu ska det krigas. Napoleonkrigen handlade väldigt mycket om att egentligen en person ville skapa ett imperium. De andra stormakterna i Europa vill försöka stoppa det här, för han kom ju ganska långt. Napoleon stövlar fram genom Europa och vinner slag efter slag. Ska han lyckas ta över hela kontinenten? Nej, till slut når han Ryssland och där vänder segervinden. Tsarriket är helt enkelt för stort och till slut får den franska armén se sig besegrad. Europas makthavare har fått nog. De sätter Napoleon i exil på en ö i Medelhavet. Men Napoleon ur vägen samlas Europas styrande i Wien för att diskutera hur ordningen ska återställas på kontinenten efter att Frankrikes kejsare försökt bygga sitt stora imperium. Tanken vid Wienkongressen, det var att man skulle bevara de gamla furstestaterna. Man skulle helt enkelt frysa situationen där den var. Så status quo var det man eftersträvade. Därför är Wienkongressen också en ideologisk, skulle man kunna säga, motreaktion på franska revolutionen. Franska revolutionens idéer om folkligt styre skrämmer adeln. Dessutom har Napoleon rört om hela Europas karta med sitt imperiebygge. Så Wienkongressen beslutar alltså att det allra viktigaste är att behålla allt som det har varit. Alltså inga nationer uppdelade efter hur folkgrupper bor, inget folkstyre och absolut inget imperium.
Kungen får sin makt av Gud och ska därför styra över folket oavsett vad folket vill. Men även om upplysningen inte förverkligas i politiken så börjar man se det på stadens gator. Franska revolutionens idéer märks på hur folk går klädda. När borgerligheten växer sig starkare, då börjar man också kritisera överflöden som tas uttryck i de här extravaganta, lyxiga kläderna. Man börjar blicka mot den brittiska landsbygden. Man har in på 1800-talet det vi kallar empirklänningarna, som är väldigt löst skurna under bysten. Väldigt mycket mer lössittande och fritt än tidigare. Och det är inte bara i modet förändringar sker. Nu öppnas fler och fler fabriker. Industrialiseringen är i full gång. Ved, som har varit det enda bränslet man hade, börjar bli ont om. Den blir dyrare och dyrare och man börjar söka efter ett alternativt drivmedel för alla nya maskiner. Nu när de är uppfunna måste vi ju kunna använda dem. Och ett alternativ finns under fötterna. I jorden finns det stenkol. Men att hålla på och gräva djupt ner i marken har länge känts olycksbådande. När man levde i en tidsålder där kyrkan spelade en stor roll så fanns det många som tyckte att underjorden representerar ju de dunkla, onda krafterna. Men under 1800-talet börjar fler och fler luta sig mot vetenskap än religion. Och veden är så pass dyr att det helt enkelt börjar grävas ändå. Och stenkolet blir superpoppis. Det är billigare än ved och dessutom är kolet perfekt för att få fart på de nya ångmaskinerna. Maskiner som förvandlar värme till rörelse. Man får tillgång till ett väldigt kraftfullt instrument som kan göra saker som tidigare hade krävts djur, hästar, oxar, ja, mänskliga muskler för att utföra. Fler och fler saker tillverkas i fabriker i städerna. Färre bönder behövs och folk som tidigare bott på landet flyttar nu in till stan för att få arbete. Fler fabriksarbetare innebär snabbare produktion och mer pengar för den som äger fabriken. Det växer fram en tydlig gränsdragning mellan arbetarklassen och borgarklassen. Många historiker har pratat om att det framväxer en manlig flanör i städerna. Alltså en ny modern människa som kan gå omkring i staden och känna sig fri och köpa tidningar och köpa cigaretter och roa sig. Den manliga 1800-talsflanören har nya pengar och mycket fritid. Dessutom är han just manlig. För det är ofint för borgerliga damer att röra sig ensamma i offentligheten. Männen och kvinnorna blir åtskilda till större del än tidigare. Och det avspeglas ju också i modet. Män slutade ju inte bry sig om mode, men man skulle uppföra sig som att man inte brydde sig. Och det började kodas som något kvinnligt istället. Mode är något som kvinnor förväntas vara intresserade av. En överklasskvinna kan vara så modemedveten att de byter kläder 5 gånger på en dag. Vilka kläder som är inne eller ute kan inte alla bekymra sig om. Ordningen som Wienkongressen eftersträvat har inte lyckats stoppa tankarna om frihet, jämlikhet och broderskap som har sjudit i Europa. Och nu, i mitten av 1800-talet, börjar det att koka. 1848 blir det upplopp i Paris. Och från Frankrike sprider sig revolutioner över kontinenten. Är det nu hela Europas folk ska resa sig mot överheten? Det sker små revolutioner och upplopp. Allt under ett år. Revolutionsåret. Och det man framförallt är ute efter, det är ju politiska reformer. Man kanske inte uttryckligen vill ha det vi kallar för demokrati, men man vill i alla fall ha allmän rösträtt och man vill ha maktdelning där den som styr också lyssnar på folket. Och det var ju just det här de där gubbarna på Wienkongressen ville förhindra. Dessutom är det flera människor i de stora rikerna som vill bilda egna nationalstater. Alltså länder som utmärks av att alla pratar samma språk. I Preussen slås revolutionerna 1848 snabbt ner av kejsaren. I Frankrike lyckas man införa republik med ett folkvalt styre, men som kvickt faller tillbaka i ett kejsardöme. Så man kan säga att revolutionen 1848, de borde lyckas, men lyckas inte. Nej, nu får det räcka med gamla tavlor. Dags för lite modernitet. Det här fotografiet är taget i Paris 1848, efter revolutionen ägt rum. Och det här fotot kunde tas tack vare en av 1800-talets nya uppfinningar, kameran.
Det är faktiskt inte så lätt att säga när det första fotografiet togs. Under början av 1800-talet så var det många glada amatörer, tekniskt intresserade personer som höll på att experimentera. Det som sägs vara det första fotografiet togs 1827 från ett fönster ut över hustaken. I början är det väldigt komplicerat att fotografera och man måste vara superstilla. Därför blir det populärt att fotografera saker som inte rör på sig. Till exempel landskap eller mat. Med lite hjälp kan man dock få till ett familjeporträtt. Tekniken utvecklas snabbt och snart tar det bara några sekunder att ta ett foto. Men kamerorna är stora och otympliga, så det är inte vem som helst som kan fotografera. Och inte vem som helst som har råd att bli fotograferad. Fotograferingen var ganska exklusiv, men den blev också väldigt populär. Det var många som ville bli fotograferade. Men det är inte alla som vill bli fotade. En fransk författare tror att varje gång du blir fotograferad suger kameran åt sig en bit av din själ eller aura. Kameran kanske inte är en livsnödvändig uppfinning, men det betyder inte att den saknar betydelse. Jag skulle ändå vilja säga att kameran var viktig för samhällsutvecklingen just genom att den möjliggjorde att dokumentera den fantastiska, snabba, skrämmande utvecklingen som skedde under 1800-talet. Ja, till exempel övergivna barrikader i Paris efter revolutionen. Det som drivit revolutionerna 1848 var idéer. Det fanns en vilja, men den räckte inte för att förverkliga nationalstaterna. Men bara för att man inte lyckades då betyder inte det att man har gett upp idén om nationer. Människor som upplevde sig som förtryckta kunde argumentera för att vi är ett folk, vi är en nation, vi pratar ett språk. Då har vi också rätt till självstyre. Och den här gången ska det tas till andra medel än bara vilja. Nu behövs det militär. Det börjar rustas med vapen och starka arméer i flera delar av Europa. Och i Preussen har politikern Otto von Bismarck mycket att säga om det. Bismarck, han uttryckte det här på ett väldigt, väldigt kärnfullt sätt. Han sa så här, 1848, då var det mycket prat. Men de viktiga frågorna i våran tid, de avgörs med blod och järn. Och det han menade då, det var helt enkelt att det måste till de här krigen för att få till Tysklands enande. Under 1860- och 70-talet sker återigen revolutioner. Och till skillnad från 1848 lyckas de förändra Europa. Kartan som ritats upp under Wienkongressen, den som skulle behålla Europa som det alltid har varit, den förändras nu i grunden. Efter flera års stridande enas Italien 1861. Och 1871 enar Bismarck flera tysktalande områden till nationalstaten Tyskland. Enandet av Tyskland och Italien kastar sig om egentligen helt maktbalansen i Europa. Frankrike har helt plötsligt en stor nation med en stark armé på andra sidan gränsen. Och Österrike blir av med landområden. Men något som förenar människor är humor. Och nu är det dags för lite tecknad konst. Satir är något som under lång tid av historien varit populärt. Och under senare delen av 1800-talet är dammodet ett tacksamt motiv. De stora kjolarna och korsetterade midjorna nästan bad om att bli hånade. Som vi ser här på en teckning från 1850-talet. Det vi ser här är ett exempel på män och kvinnor som trängs i en buss i Frankrike. Och det här är ju spännande, för man driver ju med de här kvinnorna och deras stora kjolar. Men den visar också på någonting med mycket mer allvar i. Och det är ju att kvinnorna som annars inte tilläts att ta särskilt mycket utrymme i det offentliga, inte alls på samma sätt som män, helt plötsligt gör det genom bara sin uppenbarelse i de här moderiktiga kläderna. Något annat som är nytt är en ny typ av ljus. Nu har oljan slagit igenom som bränsle för belysningen. Istället för stearinljus kan man nu tända sin fotogenlampa. I många hem så använder man fotogenlampor. Man kunde tack vare den sitta och läsa på kvällen på ett sätt som man inte hade kunnat göra tidigare. Och eftersom folk kan läsa dagstidningar och böcker på ett annat sätt än tidigare får fler människor tankar och åsikter om hur samhället ska styras. Wienkongressens försök att stanna tiden har inte lyckats. Europas karta har förändrats markant. Och även om flera länder fortfarande har någon som sitter på en tron finns det inom nya nationalstaterna nu utrymme för de nya ideologierna.
Liberalismen och socialismen sprider sig över kontinenten. Monarkierna i Europa går ju igenom, skulle jag vilja säga, en väldigt ångestladdad process. Från att man egentligen före då franska revolutionen självklart har suttit i maktställning, till att man i slutet av 1800-talet helt enkelt måste acceptera folkviljans principer. Nationalstaterna har samlat människor och den flera hundraåriga undersåten har fått ge vika åt medborgaren. I slutet av 1800-talet handlar tillhörighet om vilket språk man pratar, hur man ser ut och vilken nation man lever i. Det finns en baksida av den nya samhällsordningen. Istället för att som Napoleon försöka bygga ett imperium i Europa börjar de styrande titta sig omkring på andra kontinenter. Det sker en förändring under 1800-talet från tidigare kolonialism. De har varit mer intresserade av att ha handelsstationer. Under senare delen av 1800-talet då börjar man vilja bygga formella imperier. Man börjar tävla om att stycka upp resten av världen mellan sig. Så en del av maktkampen i Europa kommer att utspela sig utanför Europa. Framförallt blir den afrikanska kontinenten en spelplan i en europeisk maktkamp. En kapplöpning om landområden och ekonomisk vinning som rättfärdigas genom tanken att människor är indelade i olika raser och därför är olika intelligenta. Europas stormakter får en ursäkt för att plundra och utsätta invånarna i kolonierna för ofattbara grymheter. Och det uppstår ett mönster som går ut på att man i Afrikas inre anlägger plantager av olika slag eller till och med gruvor. Med hjälp av järnvägar så för man sedan ut produkter som har producerats. Det blir konflikter mellan de europeiska kolonisatörerna. Och eftersom ingen vill hålla på och bråka när det finns land att stjäla kallar man till kongress i Berlin. En till kongress som handlar om landsgränser. Men den här gången är det inte ens europeernas egna landsgränser. Här ritas Afrikas karta med linjal för att dela upp landområden. Nästan alla Europas furstar, kungar och statschefer närvarar. Ingen från något av Afrikas folk får något att säga till om. Att härja runt och ta för sig hur som helst på andra kontinenter har balanserat makten mellan nationalstaterna i det nya Europa. Länderna blir rikare på andras bekostnad och med pengar kan industrierna utvecklas. Bland annat vapenindustrin. Tyskland, Frankrike, England, Ryssland börjar ändå beväpna sig allt mer och man börjar förutsätta att det kommer att komma en större konflikt förr eller senare. Trots att Europas stormakter valt att kriga och härja på andra kontinenter än sin egen för att undvika att kriga mot varandra skramlas det nu med vapen. Nu börjar vi se slutet på det långa 1800-talet, det första världskriget. En konflikt skapad av förändringarna under det här långa århundradet. Det vill säga att man har stark misstänksamhet. Kommer den att mobilisera? Då måste vi mobilisera. Om vi har det som en grund, då förstår vi bättre den här direkta akuta krisen som utbryter då på Balkan. Och den krisen brukar kallas för skottet i Sarajevo. Österrike-Ungerns kronprins mördas som en del av den serbiska frihetsrörelsen. Österrike-Ungern förklarar krig mot Serbien och det blir en dominoeffekt av olika allianser. När Tyskland gör sig redo att anfalla Frankrike, då är världskriget ett faktum. Viktigt att förstå att det inte bara skottet i Sarajevo, för det ger inte första världskriget, utan framförallt handlar det ju också om de här underliggande strukturerna. Nationalismens idé om att ett språk är lika med ett folk är lika med ett territorium har aldrig gått att genomföra riktigt ordentligt. Idén om att ett folk ska ha ett territorium. När det i själva verket är så att folkgrupper och språkgrupper överallt blandas upp och överlappar. Så det här är ett problem som vi har fått med oss från 1800-talet. Ja, även om 100 år passerat sedan det långa 1800-talet tog slut lever idén om nationalismen kvar. Idén om nationalstater. Den som både lyckats samla människor men också splittra folk och skapa misstro. Den ligger som grund för hur vi delar upp världen idag.